Hej, det är onsdagen den 14 april 2021. Klockan är 19.07. Och här ligger katten, Ludde. Högt ställningar tillfälligt för att få lagom höjd på filmen. För filmen så lutar lagom mycket. Här, jag provar nyss. Känns bra här. Så jag går till min kontroll i fotöljen. Starta filmen sådär. Vi kommer tisdag den 15/2021. Den här filmen från februari 2021 som jag filmar nu, och idag är måndag 1 mars 2021, klockan är 15.10. Och idag är det onsdag 14 april 2021. Hej! Det är måndag 1 mars 2021, klockan är 14.56. Idag är det tisdag den 15 januari 2021. Klockan ungefär 13.45. Precis. Och nu ska jag exponeras film. Jag har lagt under grejer så jag ska få bra vinkel på mobilen. Jag ska försöka få dit mobilen utav den. Det är en laptop.
Idag är lördagen 2 maj 2020. Det här var några minuter före. Om det är 43 någonting, 42. Vad är det klockan nu? 6:42.